välkomna till del 6 i Annikas uppväxt. Det är dag nummer 5 av hennes uppväxt och dag nummer 2 i hennes nya familj som inte är helt på den lagliga sidan. Ja, som sagt, skolan börjar, men det struntar vi i. Nej, jag trycker bort fel grej. Should Annika skip school? Yes, indeed she should. Congrats on landing that sweet job. I think this is going to be great for you. Tack, tack. Vi ger Annika en liten sovmorgon. Och sen så kommer nog de här... Oh, just det, när jobbar de egentligen? Working 9 hours. Ja, de jobbar inte nu. Ja, de vill göra mischievous interaction. Så det klarar de alldeles på egen hand. Jag behöver inte göra någonting. Praktiskt va? Jag har bills. Ja, just det. Vi skulle ta reda på våran fantastiska... Jag har stulit en stol. 235. Vi gör så här. Vi säljer den. 235. Och sen så gör Annika så här. Kommer ni ihåg 235? Okej, okay, okej. Okay. Och Annika kommer ta ett kort där hon kan anteckna. För jag kommer på så här. Ja, nej, inte så. Jag kommer på... Man kan anteckna saker i spelet. Man kan döpa tavlor ju. Om man kommer på hur man gör. Okej, okay, hon får göra så här. Name. 235. So far. Vi kan väl döpa om den? Ja, det kan vi. Så då kan vi döpa om den när vi har stulit något mer. Så behöver vi inte så här komma ihåg. Och självklart så döper hon om den här tavlan. Med henne och Michonne på. Jag vet inte om varför det var så himla självklart, men så var det i alla fall. Den var där, typ. Shit, vad det ringer. Vad gör de här nere? Jag tror inte vi vill prata med rektorn. Det blir bara pinsamt. Vi ska duscha. Sen antar jag att vi ska starta en... Ja, just det. De här kommer ju börja... Alltså, nu får du sluta sova, seriöst. När ska de här jobba? 5 timmar kvar. Okej. Okay. Så Annika går och duschar och sen så kommer vi göra en group gathering med mayhem people. För att hennes fantastiska fosterföräldrar säger att det är sånt man ägnar dagen åt, inte håller på att gå i skolan. Färdigt. Start gathering. De brukar träffas vid olika affärer tydligen för att det finns folk där som man kan busa med och man kan stjäla saker och sådär. Det tycker de är bra. Så vi kan ju hoppas att det finns en grill eller någonting för att Annika är jättehungrig. Ja, de åkte till tingsrätten. Okej, finns det någonstans att göra mat här? Det måste vi ta reda på. Vad är det här för något? Hej och hå. Vad bra det går. Här brukar jag ställa en grill, men då får man ju åka till den här tomten där. Ja, det finns ju tydligen så man kan gå och köpa sig någonting. Den här kvinnan, Anna Holmgren, är med för att Chris sa... Varför försvinner inte han sån där grej? It's very weird. Ja, vem vet egentligen? Ja, han krävde att hon skulle vara med i alla fall. Så att Celia undrar liksom varför ska de med henne? Men ja, whatever. Okej. Okay. Annika går och hämtar sig lite smörgås här. Okej. Okay. Tänker du gå och sätta dig i rättssalen och äta eller? Ja, varför inte? Acquired a programming skill. Okej. Okay. Ja, och varför skulle man sätta sig på åhörarbänken? Det är väl inget kul. Gå och sätt dig på en riktig stol här. Där. Känn på den du. En vacker dag, Annika. Kanske du sitter här helt av andra orsaker än att du vill sitta och äta en macka. Har du tänkt på det? Okej. Okay. Man kan ju inte stjäla hur mycket saker som helst. Vad är det här? Så vi måste ju komma på vad är enable emotional aura. Vad är dyrt egentligen som vi kan försöka stjäla? En toalett. Nej, de kan man inte stjäla. Det här då. Rummage. Ja, varför inte? Men det här. Ta en sån här växt. Eller det här. Den. Den såg dyr ut. Kommer man åt den där ens? Varför har de ställt en blomma här i vittnesbåset? Det är ju jättekonstigt. Man kommer säkert inte åt den där. Whatever. För att när jag filmade...
Hallå, paus. När jag filmade rättegången här, då var jag tvungen att flytta på nästan ja, det mesta. Jag var tvungen att ta bort de här grindarna för att se om man har kommit in här. Och den här stolen gick inte att sitta vid för att den stod fel. Och de här stolarna gick inte att sitta vid. Så att, alltså, just det. Det här tingsrätten som jag har där. Oj, den är jättebra. Men den hade ju lite förbättringsmöjligheter. Här är den. The Courthouse. Jag har ju inte sparat den. Det borde jag göra. Den är bland av Simply Jovial. Och som sagt, jag tycker väldigt mycket om den. Men man var tvungen att flytta på väldigt mycket. För att det var inte spelbart, helt enkelt. Så, och det är ju en av orsakerna till att jag aldrig nästan sätter Move Objects on. På saker som faktiskt ska användas för att... ja, det stör liksom. Woho! Åh, det var ju så här svinbra. Nu gick vi upp i mischief igen. Och vi behöver inte ens vara elakt mot någon. Det betyder att den som vi har sämst relation med av de här, vilket antagligen är Celia. Ja, det var ju inte lätt att göra den bedömningen. Okej, men vi säger att det var Celia. Hon blir så här glad och berömmer Annika två gånger. Så heartfelt compliment och brighten day. Tack så mycket. Jag hoppas den där var värd mycket så att vi kommer upp i 1000 simoleon. Får vi en till beröm. Shit, vad det ringer hela tiden. Hey Chris, it's me Samuel. I don't want to come to my birthday party. Precis när hon nästan var framme med henne. Men ja, han vill alltid åka. Jag blir lite orolig att han har så här samröre med Erik Sundin. Men okej. Okay. Vi skulle vara berömma henne. Ja, nu är vi inte så glada längre. Ja, vilka kläder ni har på er, folkens. Alltså, seriöst. Vad är det för folk du rör dig med, Annika? Jag tror att Annika är lite för... jag vet inte. Jag tror att vi måste ge Annika en liten... makeover snart för att hon ska passa in. Så, undrar om vi kan stjäla någonting här. Finns det något värt att stjäla ens? Det finns folk som har dött. Vilka är det här? Destroy. Jaha. Jag minns inte om det där är några som vi borde komma ihåg. Kan jag göra det här ens? Club gatherings can only be held at venues and residents owned by Mayhem members. Okej. Okay. Så vi kan inte göra det. Anledningen till att vi kan stjäla saker, det är för att det finns swipe här bland liksom, saker vi borde göra. När det är en club gathering. Så vi kan inte göra det nu. Men vad vi kan däremot göra. vi kan störa människor. Vem är det här? Rolando Persson. Han ser otroligt nördig ut. Så honom kan vi vara elaka mot. Men så seriöst. Alltså, jag tycker att man ökar alldeles fort i skills. Men jag vill som inte... jag vill inte ändra på det heller. För då blir... alltså, jag vill ju köra med spelet så som det är. För att de poängen jag får ska vara liksom rättvisa på något sätt. Även fast jag har på lång lifespan nu istället för short och sådär. Och jag har vissa mods och grejer installerade. Men jag vill ju liksom ändå inte modda för mycket. Silja of the work. Ska inte den här snubben jobba nu? Ja, men han kanske inte går till jobbet. Eller? Go to work. Ja, vad bra. De har ju räkningar som de måste betala. Mischief. Scare. Var lite elak liksom. Var det han som fyllde år? Har du en spegel, snubben? Jag vill göra en makeover på mig själv. Vad hände? Change appearance. Annika kan ju gå till skolan för man lär ju sig saker där.
Och som sagt, hon skulle ju få ett beröm per skill hon ökar i, vilket även är bra för att, jag menar, vi har ökat 2 stycken mischiefs skill, och för den här fosterbarnsutmaningen så är det ju också så att man får ju poäng för det, så att det var ju bra. Okej, hon får kvar i frisyren bara för att jag inte vill göra om introt. Jag vet, jag är lite... Yes. Jag tänkte, nu får Annika bli lite så här hårdare. Men behöver inte ha vinterstövlar. Alltså, vad är det här? Det här är ju typ vinterstövlar. Varför är allting så konstigt? Ta svarta. Men det här blir jättebra. Faktiskt. Jag kan inte ändra så mycket, men ibland behöver man inte ändra så mycket. Så tror jag att Annika, hon... Vad är det här? Har jag tankat den här? Ja, okej liksom. Varför måste det vara randiga byxor? De förstör allting! Nej. Den här hade ju Faith när hon var liten. Hon hade samma frisyr fast hon hade svart hår. Jag tror Annika kommer ha den här jackan nu. Varför byter den sådär? Ja, eftersom jag har sämst fantasi så ser hennes partyklädsel och normala klädsel i princip inte identiska ut. Men det gör ingenting. Annika är däremot kissnödig. Ut med dig igen. Jag ska kissa. Och sen så ska jag bråka med den här snubben. För att han har bjudit in oss av någon anledning och jag struntar liksom varför. Give fake bad news, haha. Och stackars Annika är ju alltid helt ledsen liksom. Nu vill hon skicka ett ledset sms till någon. Hon skickar nog den till sin mamma tror jag. Sen sad text. Och plötsligt var födelsedagskalaset slut också. Jaha, ja grattis då. Eller? Ge mig mat för 17 gubbar. Hej, du verkar ledsen. Kommer jag över? Alltså, ingen bryr sig ändå om att hålla ordning på Annika, så att jag tror att hon bara åker till sin mamma. När nu ändå ingen bryr sig om vart hon är. Här är Julia. Åh. Hej mamma, jag har problem. Alltså, de är elaka mot mig, min fosterfamilj. Kan inte jag få komma och bo hos dig istället? Men, hjärtat. Ja, men det går tyvärr inte. För att, hur ska vi förklara att du ska bo här liksom? Okej, Harvest. Vi måste tjäna pengar åt den här stackars familjen. Vad är räkningarna på egentligen? Jag bara, Annika, hur ska du? Men hallå, jag sa ju till henne att gå. Jag är så himla bra på saker. Var ska Julia gå? Ska Julia gå härifrån? Det vore väl inte så bra. I'll cheer you up, sa hon ju. Ja, det gör hon ju också. Bara tar en annan väg och jag blir helt så här. Hallå, vad gör du? Talk about school. Mamma, jag saknar skolan. De låter mig inte gå till skolan ens. Det är helt hemskt. Okej, hur blir man glad igen? Inside joke kanske? Hon kanske kan ta den här spegeln här och give yourself a pep talk. De står liksom här i rabatten och pratar. Jag tror att Annika kommer att försöka göra sig glad igen. Och sen så ska hon åka någonstans. Om inte redan sa det. Jag vet inte, var jag någonstans? Just det, hon var ju hungrig. Först kan vi ju äta. Annikas mamma har säkert förberett någon liten mat till henne. Tror ni inte det? Oj, det är massa disk här. So sad. Hej, tant Monica. Ja, det var förskräckligt vad lång tid det tar att äta upp en hamburgare, kan jag tycka. Var tog mamma vägen? Mamma Julia. Hon står kvar ute i rabatten. Vad gör du? Vem smsar hon med idag, tror jag? Det där pep-talket hjälpte inte alls. Okej, hon är typ mätt nu så att... Okej, precis när Julia kommer in. Drar vi. Slumpa lite grann. Annika åker till affären som Carol och Jesus äger. Av någon anledning. Eftersom det är en sån här allmän tomt så tar man inte bort den bara för att man har varit där. När man slumpar. Utan det är bara bostadshusen man tar bort som man har redan varit i. Och där hamnar vi tydligen aldrig, men det gör ingenting. Och ändå ska vara vid en retail store i och för sig.
så bestämmer jag att det kan bli en club gathering här. They have been notified and they're on their way. Ser ni något dyrt som Annika kan försöka stjäla? Alltså jag vill alltid stjäla toaletterna, men det går nog inte. Jag kan inte stjäla någonting. Start gathering, sa jag. Så. Okej, nu kan vi försöka igen. Nej. Jag vet inte, de här stolarna ser inget dyra ut. Det ser något dyrt här uppe. De är rätt stort. Kan man ta dem? Den här då. Attempt to swipe. Det är ju asbra. Försök stjäla datorn. Hon är ändå super Carol, så hon gör säkert det bara för att straffa Carol på något sätt. Och just det, vad får man straff för i den här familjen egentligen? Ja, det är ju frågan. Jag tror att de retar när man ökar i betyg i skolan. Det tror jag. Kolla, hon lyckades stjäla datorn. Awesome! Då blir man energized när man har stulit någonting. Är det du, Annika? Du har ju en sån här... Hon har ju så här beroende, eller personlighet där man lätt blir beroende, så att det är inte så bra om hon och den här skulle vi försökt stjäla också. Åh, den kan man stjäla. Jag undrar vilken som är dyrast i och för sig. Ja, jag tror faktiskt att det räcker. Nu får vi gå hem. Vi kan köpa club perks. Det här kan vi ta. End gathering. Och sen åka hem. Jag bara tror att man sparar tid på att åka hem på det här viset. Bessie stjäl också. Så att nu får vi försöka komma ihåg vad Annika har stulit och de andra stulit. Här bor vi fortfarande. Jag är så bra på att komma ihåg var jag bor. Åka hem. Jag tror att om man åker fast när man stjäl, då lär man ju få skäll av de här föräldrarna. Och som sagt, lär ju inte göra elaka actions när man får bättre betyg i skolan, men man lär ju få att de kör någon form av, jag vet inte, mischievous, eller så här, att de retar den. Jag ska skriva ner allt det här, så när ni tittar på det här då kanske allting finns nedskrivet, ni får väl se. I så fall finns det länk i beskrivningen som vanligt. Nu ska vi se, vi måste göra en liten manöver här. Den här har Bessie stulit, så den kan vi bara... Vill vi ha den här? Vad ska vi med den till? Sälj den. I och för sig så kan vi väl ha nytta av en dator i huset. Då behöver vi inte de här plattorna, kan jag tycka. Vi kan i alla fall sälja en av plattorna. Okej, den är inte värd lika mycket som datorn, men vi säger att hon fick 1000 för att hon... Alltså hon gav den till familjen liksom. Den här behöver vi inte. Så den kan vi också sälja. Så 1635. Vilket blir... Ja. Vart tog hennes grej i vägen? Så. Men, vad dåligt det var. 1635 plus 235. Så, och så ger vi henne beröm för 1000. Oj. Så är det 870 kvar. Så. Nu ska hon få ett beröm för att hon har fixat pengar till familjen. Men de är inte här. Så okej. Okay. Skriv tillbaka den där 1000-lappen här. Så kan vi ta ner den sen när hon får berömmet. Jag vill ju gå och köpa en dator. Någonting att ställa datorn på. Det här passar in, eller hur? Väldigt bra. Han kommer kunna betala sina räkningar, visst är det bra? Annika går och lägger sig och den här delen är slut. Vad är det här? What is this? Jag har så konstiga saker i mitt spel.
Men den här delen är slut för denna gång och vi ses nästa gång. Och ni får ha det så väldigt bra tills dess. Och ni får skriva i kommentaren om ni tycker att jag borde ha helt andra regler nu. Eller om jag borde gå tillbaka till de föregående reglerna. Vad ni tycker om att den här familjen är brottslingar och så vidare. Och så får vi ses nästa gång helt enkelt. Jag ser fram emot era kommentarer. Hej då!